Nu är vi tillbaka. Idag ska vi på flygfiskekväll på Holmars i Borås. Så vi ska gå in och kika vad som händer. Lite nya produkter kanske, eller vad det nu kan vara. Vi går in och kika. Häng med! Någonting ut på. Okej, det var ett besök inne på Holmars. Det blev ett par handskar. Fick jag köpa mig. Jag tvättade mina såna här ullhandskar. Jag åkte med i tvätten av misstag. Och de var ungefär så här små när de kom ut. Så att det gick inte att använda dem mer. Så att, bra köp, ett par handskar. Det behövs nu när vi ska ut fiska. Nästa gång så blir det faktiskt sportfiskemässan i Stockholm. Så att vi ska kunna filma lite där också, hoppas jag. Se vad det finns. Det var allt för idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.